varmt välkommen till Frälsens armén i Oskarshamn och en ny andakt i den här serien vi kallar för Fridtid. Och nu är det ju andra advent den här söndagen. Så då måste vi naturligtvis också tända det andra ljuset. Välkommen till oss. Dagens tema, det är Guds rike nära. Aldrig har det varit så nära förestående som just den här andra advent. Att Guds rike ska få bryta in i vår värld, i våra liv fullt ut. Men ännu inte. Redan nu men ännu inte. Det är ett begrepp i Nya testamentet som just talar om detta. Jesus kom ner till den här jorden med Guds riket, men det bröt inte ut, det har inte brutit ut än. Det har inte kommit i hela sin fulla kraft än. Så redan nu, men ännu inte helt och fullt. Jag ska läsa ett bibelord idag ifrån Matteus 13 kapitlet. Och här ifrån 31 versen så talar Jesus i liknelser som han ofta gjorde. Och då står det så här. Han berättar en annan liknelse för dem. Himmelriket är som när en man sår ett senapsfrö i en åker. Det är det minsta av alla frön. Men när det har växt upp är det störst bland kryddväxterna och blir till ett träd där fåglarna kan komma och bo bland grenarna. Han berättar också en annan liknelse. Himmelriket är som när en kvinna blandar in surdeg i tre mått mjöl så att hela degen blir syrad.
Allt detta berättade Jesus för folket genom att använda liknelser. Han talade aldrig till dem utan en liknelse, för att det som skulle uppfyllas som var förutsagt genom en profet. Jag vill öppna min mun för liknelser. Jag ska yttra hemligheter gömda sedan världens skapelse. Ja, och redan där är de här slutorden, sedan världens skapelse, så får vi igen den här lilla puffen, den här vinkeln om att Gud har haft tankar för den här världen, för dig, för mig, långt innan till och med världens skapelse. Och han vet mycket väl vilka tankar han har. Så den här andra advent, när vi då väntar på att Guds riket ska bryta igenom, så kan vi ta till oss de här liknelserna också. Senapsfröt, det minsta av alla, kommer att bli någonting mycket, mycket mäktigt. En bild kanske också på Jesu egen gärning här på jorden. Att det som skedde omkring Jesus var naturligtvis fantastiskt. Döda människor får liv igen. Sjuka blir helade. Människor blir bärgade och räddade. Och människor följer honom. Men det var fortfarande inte det enda. Det skulle bli mer. Det kommer att bli mer. Så senapsfröet kunde kanske man se som en bild också på Jesu gärning. Att det såg kanske inte så mycket ut för världen. Men löftena, profeterna säger, och Gud själv säger, att han är villig att rädda mycket, mycket mer. Han är villig att rädda en hel värld genom Jesus. Och sen den här surdegen, kanske också en bild på vårt mer inre liv. Att det som finns på insidan, en surdeg, degen jäser inifrån och blir vad den ska bli och kunna bli brukad på rätt sätt. Så den här surdegen kan också vara en bild på ditt och mitt liv. Vi behöver ge det tid, vi behöver vänta på att det ska få växa till sig, att det ska kunna få mogna så att det kan bli det som Gud vill att det ska bli. Vet du, Jesus, han har goda tankar den här andra advent för dig. Han längtar efter att få fatta din hand när du sträcker ut din mot honom. Han längtar efter att få bli en verklighet i ditt liv. Han längtar efter att få hjälpa dig. Han längtar efter att du ska se på honom som en verklighet, som den fullständiga räddningen. Han längtar efter att få en relation med dig. Och det är ju så vi oss människor också. Att den där längtan när Gud vänder sig mot oss, sträcker sig till oss, så finns det alltid någonting som förr eller senare, som den här lilla senapskornet eller som surdegen, förr eller senare så kan vi ta emot det som han vill ge oss. Kanske ska den här söndagen vara just den dagen för just dig. När du kan få ta emot väntan på att han ska komma tillbaka och ta emot det som han har för dig. Vi ber tillsammans. Tack Jesus att vi den här andra advent får ta till oss dina ord om att vi ska vänta. Att vi också väntar på någonting mycket, mycket gott. Men när vi då väntar, Herre, så ber vi att vi ska få kasta oss på dig. Att vi ska få sträcka ut våra händer mot dig och att du ska fatta dem, Herre. Att du ska lyfta upp oss, att du ska hjälpa oss i det som vi behöver hjälp med, Herre. Och jag vill särskilt, Herre, be också om det finns någon som lyssnar, som inte känner att man har gett sitt hjärta till dig, sitt liv, sin gärning, sina gåvor. Tack att du särskilt ser till den personen just nu. Tack att du också särskilt ser till den som är sjuk, som behöver läkedom mitt i den här adventstiden. Som har väntat länge på att få leva fullt ut. Väntat länge på att kroppen ska återigen få fungera. Tack att du ger tröst
och du kommer till den personen. Och så tackar vi dig också för att vi får tillsammans vänta på att du kommer tillbaka, Herre. I väntan på dig så tänder vi vårt andra ljus nu den andra advent och låter oss fyllas av din välsignelse på alla sätt i våra liv.